tips. Men du, ja. Vet du varför vi är här idag? Nej, berätta. Vi är här för att kolla på Dota. Oh, det är säkert. Och det jag ska säga först är så här, att ni som sitter där ute nu, och vi är inte så många än så länge, ni berättar för era kamrater att vi är live, så blir det lättare för oss att få upp och titta. Och ju mer vi har det, ju mer vi är, ju trevligare kommer vi att ha det, eller hur? Ja. Jag förstår inte vad det där betyder. Inte heller, det spelar ingen roll. Nu ska vi kolla på draften helt enkelt. Det är Nature's Prophet som... Ja, det är Tide som är first pick faktiskt. Ja, för OG. Ja. Mm. Tide har varit superpopulär under slutspelet nu. Extremt. Det är som att man... Så här, var det Tide eller var det Void vi spelade under gruppspelet? Det var nog Tide. Och men, så började alla plocka Tide. Nej, men alltså... Det här är ju därför som jag inte gillar ordet meta, för att det som händer egentligen, det är ju att om många folk spelar på mycket early game teamfight, ja, då blir Tide en jävla bjässe att ha med sig alltså. Mm. Och då blir Tide meta. Alltså, fast metan blev ju av att du hade en meta som var att du ville gå fem och kriga mycket. Så att jag kan tycka att ibland så blir man lurad utav det där ordet, och därför har Tide kommit tillbaka. Ja, och grejen är så här, min känsla av Tide, om jag nu ska dra en liknelse till där, det är att Tide är en sån koloss. Alltså att antingen är han en bra koloss, att han är liksom, man kan ställa honom längst fram, han bär vikten, eller så är han bara dövikt, ja, i matcher. Ja, det kan han också bli, det kan jag väl hålla med om. Och då, det är så tråkigt att se när han inte lyckas. Ja, absolut. Men problemet där är ju också att jag tror att med Tiden så måste du antingen att fightsen pushas till dig, eller så får du lov att pusha fightsen. Du kan inte stå där med ditt Ravage kvar. Många är ju så här, men Ravage är inte dåligt för det är så lång cooldown. Men om du kollar på många dåliga inom situationstecken Tide-matcher, då har problemet varit att de inte använt Tide-ultin. Ja. Så slår du ut det på tid skulle man kunna använda en 5-6 ultis till. Alltså. Ja, men då det är samma med LGD igår när de LGD spelade. Att de hade Tide, de hade jättemånga bra teamfight-ultis, men de blev hela tiden avplockade en och en utav MVP Phoenix, så att det blev ingen som tog tag i det. Alltså det var ingen som använde sina ultis. Nope. Och till slut var det bara kört. Då ska vi se här då. Nature's Prophet Lion alltså plockade för Secret, och sen en Lone Druid för OG Dota. Ja. Den här druiden har ju också fått en del kärlek. Det har den väl fått i alla versioner så länge som man kan minnas. Mm. Till och med på min tid. Oj, så gammalt. Ja, och titta på winstatsen. Nu har ju OG... Vi får inte in det. Men nej, men om vi tittar på winstatsen så får vi upp två vinster av två games för OG med Lone Druid i den här turneringen. Ja, det är ganska imponerande faktiskt. Det är ju samma sak också med Flies Lion dock, som har funkat bra. Ja. Flies, du menar Pie Die Die? Ja, herregud. Du, allting är en mix för mig nu. Jag tänkte på det igår, hur många gånger har jag inte... Tänk om vi har sagt fel så här omedvetet också och ingen har reagerat. Ja, men grejen är att i och med att det är delay på 5 minuter i chatten så kommer man ju aldrig komma ihåg vad det är man... Alltså folk skrattar ju bara och så bara, jag kommer inte ha reda på vad det är jag sagt fel. Exakt. Däremot så har Fly spelat en väldigt bra Lion han också på OG. Och jag kan förstå därför att Lion upplockar ganska tidigt. Jag tycker dock att om man tittar på de här två första pixeln så har ju Secret mycket mer som de måste hämta upp i de nästa sekvenserna än vad OG har. Men grejen med Lion som vi har sett som vi såg några gånger i gruppspelet är att Lion är superstark mot sådana initiate-hjältar med lite manapool, till exempel Tide, som inte bygger blinks. För får du upp på Lion en snabb blink till exempel, så kan du hoppa in, häxa, stunna och sen bara lägga mana draiden på Tide. Ja. Och då kommer han inte få göra någonting den fighten. Nej, speciellt inte som du säger när han går mecha-bilden. Har han tur får han dra meckan eller ulti, men inte båda. Inte exakt. En chans. Och det är ju det som gör Lion så stark. För då i princip då, citat, så wastear du din support för att stoppa en av coresen i motståndarlaget. Ja. Och det är så värt det. Mm. Ska vi tippa resultat innan vi har gått för långt i draften? Ja, jag tror 2-0 OG. Fan.
Men då säger jag 2-1 OG. Okej. Okay. Måste jag göra. Du sa ju innan 2-0 till något lag. Ja. Ja, du ändrar dig. Men, ja, men precis. För saken är så här att... Jaha, nu får vi... Ja, nu får vi höra här bakfram. Jag ska ha rätt att rösta först. Men jag stannar kvar vid det jag gjorde ändå. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, okay. Jag ändrade mig av en anledning. Ja. Jag tror att Envy kommer att hålla ut ett game här åt Sigrid. Ja, men det finns en... Vet du varför jag ändrar mig? För på kinesiska filmen när han satt och så coolt och tänkte just på det. Han har en så jävla vinnarinstinkt, den killen. Ja, ja, man kan ju lita på Envy. Ja. Att han ska komma farma i alla fall. Så men det är just det. Ja, det är det grejen jag känner med Sigrid här. Alltså att de har en hel del personligheter i sitt lag. Men jag har också en känsla av att de personligheterna är så känslostyrda. Alltså det är lite det som man pratar lite med komplexity om, eller alltså vissa andra då, alltså att de är superkänslospelare. Och jag tror inte att det kommer gynna Secret nu. Nej. Jag tror att de är lite på en tilt. Ja, jag är med på vad du säger. Ja. Men sen så har vi en Svenne Banan i Secret också. Det är sant. Det är fan synd om utifrån vårt perspektiv så tycker jag det fokuset tappar vi bra. Ja. Det är synd. Men vad ska man säga? Nej, det är inte mycket att säga. Inte jag heller. Hör vi oss själva i bakgrunden lite? Ja, kan det vara så? Eller har jag? Nej, jag har det inte igång. Men det lät verkligen jättesvagt med av våra röster. Jag känner också så. Någonstans där långt bak i gammeltorn. Ja. Eller så är... Ja, jag har kollat. Eller så är det bara att... Det är min mobil som låter. Det är din mobil som låter, okej. Okay. Alltså, jag är så värdelös. Och jag vågar inte ens kolla bakåt på Niklas. Han kommer att vara så arg. Han kommer att vara så arg. Niklas, förlåt mig. Jag ska köpa din... Nej, han har gått ut ur scenen nu. Oj, en bespirit. Det är en bra pick här tycker jag, för att det finns inte... Alltså vid säkerhetsänken kan du locka ner en bespirit, men ja. Du kan också missa den skiten och du bara sultar bort dig. Jag hade nog... Ja, det beror lite på vad Secret är suna på. Oj, det här blir en push-stratt från OG. Pugna. Vi såg det igår faktiskt. En helt superoväntad Pugna-ball faktiskt. Som last pick mellan Newbie och Sidek. Jaha. Och det var så här, det var inte en lineup där Pugna passade in heller. Utan det var verkligen så. Ja, det bannade de en Pugna, ja. Uh-huh. Man fick lite sådär flashbacks till No Ban Strat. Så Ice grej där han inte bannade något. Ja, men det kan också svika ut folk. Jag gillar det. Ja, vi drar igenom bans i alla fall. Det är alltså Batrider och Tusk tillsammans med Wisp och Earthspear som bannas av Secret. Shen, Enigma, Zeus och Enchantress bannade från OG. Vi går in i sista banomgången här. Witch Doctor, det sista bannet från Secret. Ja, det hade jag också bannat. En bra healer här som dessutom är offensiv. Mm. Men frågan är nu om det här är om det är en support-pugna. Nej, det tror jag inte. Så sista picken nu ska vara en support då? Nej. Är du menar, det är en mid-lone druid? Eller ja. Safe-lone druid? Nej, men jag tror att det är en mid-druid. Ja. Och sen att de kör pugnan safely. Alltså, de skulle kunna plocka upp nästan vilken support som helst där med en stun alternativt en heal. Så har de en super-lineup. Vad tror du om Oracle här? Ja, kanske. Ja, Weaver här måste jag bara få nämna. Weaver är faktiskt... På pappret känns det inte som en bra anti-push-hjälte, men du kan fan inte slåss mot Weaver. No? Det är det som är... Och när du inte kan slåss mot en hjälte... Alltså, du kan inte ställa dig och manfighta en Weaver. Nej. Björnen kanske har en liten chans att göra det, men minusormen är så stark. Så att Ember Weaver, det tror jag kommer bli svårt att komma igenom. Ja, alltså å andra sidan... Vad ska Weaver göra? För de har så super mycket AE i OG. Alltså om de plockar upp en till AE-hjälte här nu, typ en Lina eller... Oj, en Lilian Commander, okej. Okay. Va? Oj, det blir, så det är en support-pugna då? Ja, det har varit det. Ja. Eller två lane-pugna. Ja, det är lite återkomsten av 2-1-2 den här turneringen.
Väldigt imponerande, eller intressant. Det blir en Envy Weaver, det betyder alltså att det är en Wea Ember Spirit i mitten. Det, ja, det är väl okej. Det är okej. Ja. Tror du att de kommer knäppa av våra lampor mellan matcherna? Ja. Nej, det kommer de inte göra. Bra. Då slipper man av det problemet. Precis, ja, men så håller man sig vaken. Inte ens om man skulle fråga dem eller? Jo, men grejen är att vi har haft så himla svårt, för vi måste gå bort till dem varje gång för att be dem sätta på våra lampor. Okej, okay, let not do that. Nej, det känns... Igår så satt vi ju i mörker. Har du hört det bandet förresten? Totalt jävla mörker. Jag tänkte på det faktiskt. Det är helt sjukt. Jag tror inte ens att jag har hört det bandet, men jag tänkte på det ändå. Ja, jag vet inte vad jag ska säga ens en gång. Du, ska vi sätta igång med det Dota tycker du? Det tycker jag. Du får äran att välja lag och introducera. Det är stort. Då tänker jag välja OG, alltså Obsidian Gangsters, eller vad de nu vill kalla sig för. Det där har varit en diskussion om vad de egentligen hette. Fly i alla fall. Han kommer spela Pjokna, och det är den första som vi presenterar också. Ja, ja. Jag avbryter. Bra beatbox. Jag har ett system. Mm. Om man har presenterat mer än 2,5, då fortsätter man. Ja. Men om man inte gjort det, då avbryter man och gör om det. Yes. Kan du få ärva det systemet om du vill? Schysst. Jag tar det. Tack. Har du sett min tröja? Ja. Roshan. Roshan? Mm. Väldigt, väldigt trevlig figur faktiskt i Dota. Ja, en av de snällaste tror jag. En väldigt central figur också skulle jag säga. Du, ska vi påminna titta om tävlingen? Ja. Skicka in din bästa Åsa-Nisse-lösning där hemma, eller den svenska MacGyver-lösningen på någonting. Det är temat, hashtaggen är Dota är bäst på svenska, och eller Dota är bäst på svenska. Och där kan ni vara med och tävla om lite t-shirtar, lite väskor, lite annat roligt. Vi kan visa upp dem senare i sändningen idag. Nu, presentationen, Fly kommer spela Pugna alltså på Ogis Crit. Han kommer ta hand om en Sanking. Vi har Lone Druid som naturligtvis spelat av Miraklet själv. Tidant spelas av och No-Tail. Han kommer ta hand om Legionärskan. Jajamän, och Puppy, han kommer spela Earthshaker Misery på Nature's Prophet, Eternal Envy på Weaver, Weha på Ember Spirit och Pylai Dai som spelar Lion. Ja, Pylai Dai Lion, det är nice det. Ja. Det är faktiskt riktigt nice. Ja. Ja, men jag tycker, det är, så att säga, alltså, många av de här klassiska position 5-spelarna spelar en väldigt bra Lion. PPD har en fantastiskt bra Lion. Bara för att dra ett ytterligare exempel. Och igår såg vi en sinneslöst bra Lion. Vem var det som spelade det? Garder spelade en jättebra Lion. Ja, ni kollade ut Mats på att han är Garder-fan också. Ja, det gjorde vi. Fick ni något svar på det? Är det sant? Jag vet inte. Jag kollade faktiskt inte chatten igår. Nej, jag kikade lite, men jag var så trött jag också. Ja. Men vi kan ju kolla Mats nu vad han tror, om han är ett Garder-fan, så får han berätta det. Eller han är ju det nu officiellt, vi har ju sagt det. Ja, nu är det sagt så är det sant, tror jag. Precis. Är det sant så är det inte sagt heller. Nej, oj, uppe på topplanen. Moon får lite spö av Eternal Envy och Pylai Dai här. Han har levlat upp i Kraken Shell också, att han ska klara sig ur det här. Eller Puppy kommer in med en jättefin feature. Och Moon, han äter en Fury Fire. Här kommer crit, men det räcker inte. Ja, Pylai Dai, vi pratar nyss om han. Han får plocka hem ett first blood där, men det där var Fisher som var first blood. Ja, ingenting annat. Alltså, jag vet inte. Det kanske... Det där borde väl kanske, å andra sidan, Moon har räknat lite med. Alltså att han ska vara lite mer safe när man spelar mot en Fisher. Ja, alltså framförallt... Alltså, man ska kunna hävda att det går inte att skydda sig mot, absolut, men du vill inte stå längst upp så att du hinner förlora 700 HP innan Fischen kommer, så är det också. Hur går det för botlanen då? Va? Är det fel på lastet eller har Noter inte fått en enda lastet än? Nej, han har inte fått en enda lastet ännu. Det är ju katastrof. Vad har han gjort? Jag vet inte om han har slagits med Misery då kanske. Ja, oj, nu kommer Crit in här, får han rangen på stunden. Han försöker att gå runt, men det är... Fan, om han kommer nå, ja, det här kommer ju Misery kommer fint, ju dö. Han jobbar fint med sina treants dock. Oj, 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 vad mycket tid han drar ifrån dem nu i OG. Och man släpper Misery här faktiskt. Det här borde ju bli crit kill i alla fall. Han har boots, det har också Misery. Men Misery kommer att denia sig till. Ja, så tråkigt. Samtidigt dör dock Moon en gång till i topplanen.
va? Han måste vara mer passiv där uppe alltså. Ja, jag funderar på om han inte... Han har inte fått någon ward heller, så att han har ingen möjlighet att kunna se någonstans vart Pileidai och Pappi befinner sig någonstans. Nej. De har... men jag vet inte om det såg det igår. Team Liquid spelade en av matcherna mot Alliance utan Obs wards. Asså? Alltså inte hela matchen, men från början. De hade inga wards. Ja. Och då slog det mig, tänk om vi har systematiserat wards för mycket. Alltså för i vissa lanes, inte i den här dock, men i vissa lanes spelar det inte stor roll om du har wards. Och vissa gånger blir du alltid countervårdad. Kanske ska vara ett mindgame och sätta ut wardsen efter 4 minuter lika gärna som ja, efter ja, ja, ja. Jag gillar det. Jag vet dock inte om det var ett misstag eller inte, men... Det är ett sånt misstag man verkligen bara gör en gång. Ja, i sådana fall. Men det här var, jag har inte förut har jag inte bekräftat uppgiften. Jag läste det på nätet. Mm-hmm. Att de började utan wards. Ja. Ska vi gå tillbaka ner på botlinjen i alla fall, så har Notil i alla fall kommit igång med lästitsen nu. 8 last hits mot Miseries 4. Han förlorar ju väldigt mycket tid, Misery i alla fall, på att gå ner till creepsen och dö där. Ja, men ändå att han bara 8 eller 9, jag tycker det är lite knepigt. Men Misery gör ett bra jobb. Ja. Det beror också på Misery, han krigar väldigt mycket och han har inte firat den expen. Nej, grejen är att så fort Notail får upp lite levels i sin overwhelming odd, så kommer det bli väldigt svårt för Misery att göra den här harassen som han gör med sina treants. Det blir väldigt statiskt, ja. Alltså så fort han får upp, för när han kan börja one-shotta de träden, då faller Miserys potential i den här lanen väldigt, väldigt fort. Absolut. Försiktig start, ni ska se Åsa Lins lösningen som Joel har gjort där, för vi funderar en annan historia. Ska vi se, Crit kommer stunna och via. Stunnen gör ingen mycket skada dock. Crit, han ligger illa till. Fast hur illa till, han kommer dö, men Wea kommer få betala priset, eller? Nej, det kommer han inte få, för att han har hjälp utav sin, vad heter den där heal-grejen nu igen, jag glömmer bort det varenda gång, men Miracle jagar efter Pappi i alla fall, kommer få med sig Pappi här, borde han få, jajamensan, vänder sig direkt om på Pileidai, men Pileidai har ytterligare en stund, och Pileidai han tar fighten, han är inte rädd, men Miracle, han försöker heala upp sig själv, han kommer lyckas i alla fall en gång, men nu kommer Pileidai vinna fighten, yes! Nu kommer Crit dock, ska se om han får in range på stunden här. Ja, det var väl ett... Ja, det har inte Pileidai. Jo, det har han faktiskt. Vad heter den här 75? Och samtidigt så dör Tide igen. Ja, det är inte okej. Okay, Moon har dött 3 gånger nu. Jag tycker Moon har en tendens att göra det när det inte går så bra. Vad heter den? Fairy Fire, tack. Ja. Nej, Fairy Fire var ju, visade sig vara ganska stabil, alltså viktig där i den fighten, för alla inblandade. Absolut. Modigt av Miracle för övrigt. Han hade kunnat springa iväg i första läget efter första stunden. Väljer då att gå in, döda Earthshaken och sen ta fighten med Pileidai. Ja, men han hade han level 5 där, så att han hade björnen på en tangle. Ja, jag tror att han hade det. Han hade nog ganska mycket otur bara. Han hade jävligt mycket otur skulle jag vilja säga. Ja. För han fick inte en entangler i den fighten. Nej, för att jag tror att han blev level 5 när han dödade Earthshaken. Så att han kanske bara fick det först då. Ja, okay. Jag såg inte. Jag funderade verkligen så här. Jag undrar om han inte får några entangles. Men ja, vi får se. Här är Eternal Envy väldigt aggressiv inne på Moon här. Ja. Vi ska säga det att jag skulle vilja säga att det inte är några delays idag hittills. Och det beror på att det som är missuppfattningen från Kina är att de säger att vi börjar 10. Ja. Men det de menar är att showen här inne börjar 10. Ja. Och utifrån det så har det här funkat. Så det är roligt att se att det faktiskt funkar, om jag får lyfta någonting. Ja. Bra lyft. Ja. Nu ska vi se, det verkar i alla fall som att man har satt Profeten uppe på topplanen nu. Eller han var här uppe nu, han tepat ner till botlanen. Notail är ner på botlanen, han drar upp en duell med Misery. Här kommer stunden från Crit också. Man får inte duellvinsten, men man får i alla fall död på Misery. Ja, det där gör ingenting. Legion Commander är ute efter kills och levels också. Men ja, man ska försöka och verkligen jobba på de här extra damagen så fort som möjligt. Jag skulle vilja att Crit hittar en smoke och hittar den här killen åt dem, fast de gör det i omvänd ordning en gång. Ja. Ja, för där var han ju tvungen. Oj, nu ska vi se Fischen igen på Pappi och Moon. Ja, det kommer en stund. Det kommer en hex från Pileidai och Moon. Ja, han bara vandrar rakt in för att han vill göra lite så mycket damage som möjligt. Men det räcker ju inte. Nej, det gör det inte. Det är så tragiskt det här. Och hade han en ward här? Nej, det är Secrets ward.
Ja, de har all information om. Nu vet Fly om att de har en vårdare också, men den spällen från No-Tail gör mycket effektiv skada. Försöker man vända ut lite grann här också, kommer väl att lyckas. Ja, och dess Fly direkt förstår att de har en vårdare. Den fischen behöver han inte lägga. Han kan vänta en liten, liten stund, så vet han inte om att vården sitter där. Nej, det är lite otaktiskt kanske. Det kan ju varit så. Alltså, hade de fått en kill på Fly där, då hade det ju varit värt det. Att han avslöjade att de hade en ward. Precis. Men de måste ha sett, vad är den här... De måste ha sett att han stod där. Och den där overwhelming odds i det där sammanhanget, när det är så mycket creeps och gubbar. Ja. Alltså, det gör så mycket skada. Ja. Det är ju fan nästan som en shaker-ulti. Ja. Ja, det är tidiga levlar så är det ju väldigt galen. Nackdelen är såklart, den stunnar ju inte då, men damagen kan ju liknas med det. Ja. Miracle har ett Midas-recept nu på väg ut. 8 minuter Midas. Det får man väl vara nöjd med. Det tycker jag. Hade han inte dött där så hade det varit bättre. Kolla lästigt för övrigt. Det går väldigt bra för Oge farmmässigt. Ja, jag tror dock att det är några träd som vi får räkna på där på något som låg lite efter. Men det är fortfarande bra form. Fly, ja, han har lite tur där att inte tornet också slår på honom. För det hade kunnat blivit kostsamt för honom. Och IA33 lastigt alltså i mitten. Han har gått mot en björn men han ligger efter 20. Ja, men jag tror att det är också Miracle kan ju springa in i skogen. Jag såg att han var där inne lite grann. Så att det kan ju, det är lite upphottade stats så att säga. Ja, kolla Miracle. Han släpper inte, han bara kör. Han ska ha det här tornet och få han också. Ja, men han är ju, vadå, han har 1100 HP med en 2700 HP björn. Ja, men han vet att han behöver visa någon respekt. Han visar nada. Ja. Lite som Moon, fast han borde ha visat respekt. Ja, precis. Det är lite som Moon, fast smart där. Och nu kommer Pappi in igen. Kan vi prata om hur bra Fishers han har lagt den här matchen, galet. Pappi? Väldigt, väldigt imponerande. Ska vi se om de dödar björnen först nu? Nej. Här hade man nästan kunnat bara döda lillbjörnen först. För att få extra mycket pengar. Ja. Ja, men det är också... Det är high reward, men det är också lite mer risk. Jag vet inte om det är high risk däremot. Men hade Sand King eller Legionär eller någon annan varit där, så kunde man bli utan killen. Jag antar att det är det sättet man spelar på. Tidehunter i topplanen nu, 900 pistoler. Kan köpa sig på Mana Boots och Secret. De går för Roach. Yes. Four Staff uppe nu på kryttarna. Gått Four Staff istället för blinkar. Ja. Oj, Pileidai hittar smoken på crit. Och crit, ska vi se om han får stäffa sig ut. Han kommer undan det där. Ja, och det hade han inte gjort om han hade gått blink. Nej. Lite rolig sak. Där kunde vi lika gärna börja prata om att Four Staff känns sådär. Men ja, där fick vi svaret på hur bra det är. Ja, det var tur att vi höll tillbaka lite grann med flamen där. Ja, eller hur? Känns som att man räddade undan Roshan i alla fall från... OG, det blir ingen Roshan för Secret där inte. Lite för uppenbar Roshan för dem där. Crit snuffar ut det. Ja, och hur går det farmmässigt om vi byter över till Networth här efter 10 minuter? I talen vi ligger på 4600, sen är Miracle och No-Tail strax därefter. Sen är det ett litet hopp ner till Weeha och sen Misery Crit. Den stora grejen är ju att Moon ligger så långt efter. Faktiskt. Det är det faktiskt. Ser du att alla andras lampor blir nedsläckta i år? Ja, jag ser det. Det kanske är någonting Niklas kan kolla på. Alltså för grejen är att mina ögon kommer inte att hålla för det här en hel dag. Jag ser knappt skärmen. Så att om det skulle kunna gå och ha en dialog med dem antingen efter gamet eller nu, så skulle det vara fantastiskt. Jag tror inte Niklas lyssnar på oss just nu, så att... Vi får se vad han säger. Misery uppe på toppen. Här kommer Fly upp. Här kommer Crit. Jättebra four-step. Och nu då Misery. Nu är du faktiskt död. Men här kommer Weeha in istället. Ska Fly få ut någonting? Han har mycket damage dock på Weeha. Weeha måste kunna hoppa ut härifrån. Crit har en stund om en sekund. Stunden sitter där på Weeha. Och där kommer också Ravage. Varför stannar han där? Men han hade ingen flame remnant uppe. Nej, men ska han då slå ner Warden, det kändes sist sådär. Ja, det kändes lite konstigt. Crit tar en stund här in på Envy. Pileye Dice ulti blir väldigt aggressiv, men No-Tail. Nu då Eternal Envy, sitter du fast? Han har en ulti kvar dock. Oh, sista slaget från No-Tail. Och det är 3-2, två superstora cores i Secret också som går ner. Ja, det där är den korrekta rotationen från Legionären. Ja. Bra spelat. Ja, och jag tycker, som du sa det, ju mer jag tänker på det, är väldigt konstigt spelat utav Weeha. Eller hur? Jag ska gå och kika om jag kan lösa den ljusgrejen. Ja. Kommer strax. Jajamän.
Moon i alla fall, han har plockat upp sina Arcane Boots nu. Han är på väg mot en Mekans. Kommer TPS från Secret upp till topplanen. Pappi hoppar in med ultim direkt på Moon, och Moon kommer gå ner igen. Och det blir dessutom en deny för Pappi på tornet. Snyggt spelat utav Pappi från Estland. Eternal Envy in på botlanen. Fly måste lägga en Decryptify på sig själv för att försöka kunna ta sig ut. Han blir skrämd av björnen som skriker väldigt, väldigt högt. Och det här kommer vara en väldigt död fluga. Jajamän, det blir det. Han får inte ens lite damage på sina motståndare. Värt att notera alltså här också på Miracle är att han har fått ihop 2800 guld efter bara 12 minuter och 45 sekunder. Vilket betyder att han börjar närma sig sin Radiance. Bara 2000 guld kvar för det. Perfekt, det här kändes mycket bättre. Ja, det var lite. Det blev lite bättre i alla fall. Men allt släckte han inte. Oh, oh well. Ja, vi behöver inte. Ja. Perfekt, det här. Nu. Ska vi se om han kommer ihåg att sätta på ljusen sen igen. Annars har vi ett problem. Men det borde han kunna komma ihåg. Jag kan ju titta mot han sen också. Hur som helst, 11-6 har vi mina Secret Oga. Har vi kollat några grafer? Nej, det har vi inte gjort. En gång i tiden var systrarna graf populär, men nu för tiden är det faktiskt de här graferna som är mest populära. Över 2000 i networth-skillnad till OG och över 3000 i XP-skillnad till OG. Vilken effektivitet. 6-11 ligger de under med. Ja, men det är så sjukt mycket. Alltså, även om Moon har feedat den här matchen så har Miracle och Notail har fått så mycket utgjort med sina rotationer. Och när du har en greedy support så som Sand King som har gått i skogen, som har farmat med sin Sandstorm, supporten kan inte hänga med. Nej, det kan de inte göra. Lite grann om schemat för dagen. Det är två stycken bästa tre, så att ni pratar lite grann om det i chatten. Försöker att vara aktiv i chatten, men som sagt det är minst 5 minuters delay. Sen är det 4 stycken bästa vänner också, och det kommer alltså att börja bästa vän kaskaden med en Alliance match. Yes. Jag mår dåligt över det. Ja. På något sätt. Vill du prata om det? Tack för att du frågar. Ja. Nej. Nej. Det vill jag inte göra. Då låter vi bli. Men när matchen börjar, ja, då vill jag att du bara håller mig. Ja. Jag löser det. Tack. Vad tror du nästa item för Nautilus? Går han en blink eller kommer han gå en Shadow Blade, kanske gå rätt in i en Blade Mail istället bara? Alltså jag tycker Legion Commander med blink är nice. Men ja, när man har Sand King och Tide, då känns det lite syftningslöst. Alltså du vill inte gå in och hitta första ändå, utan det vill du göra med en Sand King. Så jag kan tycka att jag har inte varit någon stor fan av Shadow Blades annars, men jag kan tycka att det är rätt så gött alltså. För då får du damage, får attack speed, och sen kan du gå över en Silver Edge om du vill det för att bli lite starkare. Nu finns det inget riktigt syfte med en Silver Edge, men du förstår principen. Ja, ja, men alltså bara extra damage med invisitten, med meme procent chansen. Du får lite HP, du får lite styrka. Det är inte dåligt. Du, jag menar, Legion Commander är ju en strength-hjälte, så att då får du ju damage utav strengthen också. Ja. Så att det är ju inte, det är inget negativt item på det sättet. Det enda är att du inte har den här break eller tar bort passiva grejen då. Vi har in i mitten, sätter kombon på Notail som sitter fast i marken, men vill inte göra mer än så, bara retas lite grann. Nu borde Radiance vara uppe väldigt, väldigt snart. Jag tänkte säga det. Jag börjar nog fan att ändra mig. De har ju både Pugna och Lone Druid som jag kommer göra super mycket skada. Det är lika bra att gå en blink. Han behöver inget annat. Han har trumma, han är riktigt formad alltså. Ja, å andra sidan så har de inte fått någon extra damage på honom ännu. Nej, men då med blinken så kan han ju å andra sidan då låta Tide gå först och sen bara smyga sig in och ta den. Liksom. Ja, ska säga, han har snart Guardian Greaves också på Moon. Där kommer en till Fisher från Pappi. Väldigt snyggt spelat. De här Fishersna har verkligen varit on point den här matchen. Ja. Upp på high ground går man i alla fall i Team OG. Var det Secret? De står väldigt långt bak i sin egen bas. Och man kommer nog släppa det här tornet, ser ut som.
inhoppar Weeha. Här kommer Puppy med sin första ulti. Första gången och Tide kommer att dö innan han får sin ulti. Miracle är väldigt, väldigt, väldigt lågt. Vi ser om han tar sig ut här. Han blir forstappad utav Crit och han kommer att ta sig ut. Björnen skriker iväg. Nu hoppar man in på Puppy. Note till att dra igång sin ulti. Så ser om han får dö på Puppy i tid. Nej, det gör han inte. Men Note vänder sig om och slåss med Weeha. Weeha måste backa undan. OG fortfarande vid liv. 4-4. Note backar ut. Det finns en Desolator. Men här kommer Crit och ulti. Nej, den blir cancellad utav Pyladai. Och det här är en jättebra fight för Secret. Crit måste backa ut. Flyer på flykt. Och det där är 3 för en än så länge. Ska se om Crit kommer ut. Nej, det gör han inte. Det blir en chains combo där. Och det är en fantastiskt bra fight för Secret. 4-1. Hur vågar man bursta Tide? Hur vågar man det? Det är sån risk att du inte får dö på han och att han överlever. Och sen så kommer han med Tide ulti. Så jävla kul att se. Och Puppy, han carryar sitt lag just nu. Helt seriöst. Hands down, det är han som sköter det här. Det är bra spel från Pyradai också. Men det är Puppy och Pyradai som gör det. Det är fan inte Corsen. Nej, nej, jag, där känner jag bara så här. Det är tur att Weaver är Weaver, för att Weaver kunde bara stå och slå, men han gjorde i princip, han gjorde lite damage, men det var inte mycket. Nej. Och Weeha, jag tror att han mest hoppade in för att vara någon slags sån här dansare i skuggorna typ. Han gjorde inte mycket. Nej, men han fick av några stunds där också på slutet som gjorde att en bra fight blev en perfekt. Eternal Envy hade ju sig sin ägis där då. Ja. Men lite risky också av OG att gå in i basen när man möter en ägis. Vi ser att man får en väldigt bra fight, så kan det fortfarande vara så att man får en Weaver mot som överlevt. Så det var väl lite både och det där, kan jag tänka. Ja, å andra sidan så tycker jag nog att de kände att de hade timingen också. De hade mecken, de hade Arcanbus, de hade precis fått upp Radiance på björnen. Det är ju lite då man... Alltså jag kan förstå att de kände så här, nu pikar vi här. Mm. Det här, nu, now's the time. Men jag kan också förstå att okej, det kanske inte var helt, helt optimalt. Nej. Ja, vi får se. Moon, han har en riktig göttestack här nu och nu har han fått upp sina levlar också. Men Puppy vill lite störa. Det är dock väldigt farligt att vara här och springa när man inte har en kroken käll. För om de där creepsen börjar slå på en vanlig dödlig så är man just precis det död. Men där ser vi också nackdelen med Crit, att han inte har gått blink. För att han forestaffades in, stunnade och sen började han lägga sin epicenter men blev avbruten av Pyladai. Så han fick inte av sin ulti i den fighten. Det var mycket skada som försvann. Men å andra sidan, om han hade stunnat sig in med en blink så hade han fått samma problem. Nej, han skulle ju ha lagt in ulti och sen hoppat in. Ja, precis. Och det är klart, Forsafen har ju inte samma range när man jobbar med sånt. Nej, nu ska vi se. Envy och Pyladai. Han har blinken på Pyladai nu. När han får upp en Etherlens på Pyladai nu. Oj, vilka plays han kan skapa. Ja, verkligen. Det blir en pipa på Moon istället. Pipe incoming. Ja. Det är klart mot Shaker, Prophet, även mot Ember och Lion så är det bra. Lion naturligtvis. Så om man nu vill trycka och så liksom gör slut på det här gamet snart, så är ju en pipe utomordentligt bra. Ja. En smoke från OG. Ja, jättekul. Ja, jättekul. Han höll på så där igår också. Den killen är ju 15 år nu. Som gör Niklas. Det. Nej, som gör det inslaget som säger så. Jaha. Så han brukar ju, jag läste om han i Kuriren, Farukuriren eller vad det var. Han brukar ju få folk som vill ta selfies med han. För att, nej. Jo, det är så legendariskt. Kolla vad mycket armor björnen förlorar för övrigt med en fullstackad sån här grej. Ja, 26 armor minus. En sån där armor får man bara en gång i livet. Mm. Brukar jag säga. Ja. Nej, det är kul att sånt händer i orten. Ja, eller hur? Vad gick Legionärskan? Det var en blade mail. Blade mail. Ja. Du var inne på det. Ja, jag var inne på det, men jag är inte super överraskad. Positivt överraskad. Nej. Du tyckte inte det var så bra? Nej, ju mer jag tänkte på det, desto mindre ville jag att han skulle gå det. Okay. Ska vi se, här kommer Notail. Ja. Fast alltså, får han ta på Envy och dra en Blade Maid? Ja. Absolut. Men då måste han ju ha lite HP sen också. Eller någon slags... alltså så inte Envy bara dödar honom. Jo, men han har ju 1500 HP. Ja, han har ju mer långt med Envy. Envy har bara 800 HP. Ja, han gick ju en naken Desolator. Det är ju inte... Då går det ju som det går. Det gör det definitivt. Och se här, nere på botlanen Miracle.
Secret har ställt upp lite grann runt omkring honom. Vad tycker du om den här bilden då på Prophet? Facebook trummor in till Maelstrom. Jag tycker faktiskt att den är helt legitim nu för tiden. Jag spelar mycket Prophet, jag har provat den här gången. Då får du gå in i en BKB sen efteråt. För att du blir mer av en right-click carry än någonting annat. Om du ska spela så. Annars kan du gå in i en hex. Men jag kan tycka att skulle du spela Facebook trummor, då... både och är väl okej. Okay. Det är bra rörlighet och han behöver den här tåligheten också som en trumma ändå medför. Nu är pipen klar på Moon. Dags att... Jag tror det här är Q'n för att OG ska gå high ground igen. Ja. För nu har de ännu mer tankighet egentligen än vad de hade innan. Eller? Ja. Ja, det måste vara det. Om inte man ska vänta på typ ett till lighten på Moon, men det känns väldigt knepigt faktiskt. Ja. Ta fram den här bara så kan vi se, få lite överblick på vilka items det har kommit ut. Det har kommit ut en Bloods på Miracle och det finns nu Blink då på Weeha och på Pileidai. Weeha känns som att han inte riktigt har fått igång farmen. Nej, han har ju gått Blink och Treads och det är ju inte riktigt farmbilden på det sättet. Men jag tror att han spelar for the long run liksom. Att han tänker att det här kommer bli... Men du. No-Tail har plockat upp sin Blade Mail. Och där får han sin första duellvinst för matchen. Ja. Sorry, lag. Can we go for post-game? Ice again. Vadå ice? Jag kollar bort det. Ja. Han ser linsvätska tror jag han har i. Ser ut som. Ja, jag kollar bort mot båset så ser det ut som det, men... Okej. Okay. Sorry, I have to switch ice again. Ja. Eller byta ut högerögat, det darrar så mycket. Riktigt en ryckning. Ja, Eternal Envy's stand-in tagg diskuteras lite i chatten, ser jag. Det är ju så att det är rent troll. Förut så hette han ju typ så här någonting från någon anime eller någonting alltid. Ja. Nu går det inte att byta så då har han tagit bort Secret som sin officiella info och blir sådär. Ja, och sen så tar det några veckor innan du kan hoppa med i ett sånt officiellt lag igen. Ja. Så då kan det vara ett sånt dåligt troll liksom. Att, det ser ut för Shaken nu i level, tänker jag. Shaken är level 11. Han har ett hästjobb. Ja. Men det här är så lätt för Moon kommer inte dö av någon magisk skada nu. Här ska vi se Pileidai hoppar in stunden på Moon. Man försöker bränna ner en Netherwarden, men Eternal Envy, det spelar absolut ingen roll för man decryptifierar Netherwarden. Och det här kommer nog bli en lane med Rax för OG där. Ja, Moon tar så mycket stryk nu också. Ja, och så står Fly och jobbar här. Fly och håller honom i liv, det är så fult. Och Raxen faller! OG tar en sida Rax i ledning här. Nu ska vi se om de kan följa upp någonting. Åh, Eternal Envy! Åh, vad snyggt utav No-Tail. Oj, oj, oj! Pileidai hoppar in. Hexen sitter på No-Tail och No-Tail kommer att gå dö. Nej, vilken heal! Vilken meckans! Och No-Tail lever fortfarande. Hur är det möjligt att han fortfarande får överleva så här länge? Det får han inte. Men det där var nästan lite tragikomiskt. Ja, det räcker inte med en kill. Det kostar de två buyouts också. Både Weeha och Eternal Envy köpte ut sig. Ja. Nej, det där var... Så, det måste vara gött för Moon att ha en sån personlig health pot i Fly. Ja, verkligen. Ja, han hade aldrig gått ner där. Alltså det var helt omöjligt. Ja, och så Easterlens på det från Fly så att han kan stå så här på andra sidan kartan. Alltså, helt otroligt. Crit går mot en Agony Imceptor, han kommer inte spela Blink. Jag tycker det nog är rätt här. Ja, alltså, ja, Force-staffen är inte tokig och sen när du har en Agge då kan du stunna så jävla långt ändå liksom. Så då börjar ju Blinken att lucka. Onödigt. Ja. Du kan ju stunna in din ulti lika väl som Blinka. Visst är det lika range? Ja, nu ska vi se Crit i alla fall inhoppad utav Puppy här. Pileidai också här. Eternal Envy tar sig in. Till och med Moon drar sin Ravage. Bara för att säga, rör inte min kompis. Puppy fastnade skiten upp hos Miracle. Och det här kommer No-Tail. Och Secret faller sönder. Ja, det här börjar lukta någonting. Ja, börjar lukta GG. GG faktiskt. Ja. För att OG håller på att bli för starka nu och
Det är inte bara Tide som är problemet, det är björnen också att få ner, menar jag nu. Ja. No-till verkar vara hyfsat okej att få ner, men Tide och björnen är ju ohyggligt svåra att få ner. Damage finns i Secret, men det finns inte sustain nog att dela ut den. Nej, men det är mycket imponerande. Jag tycker OG spelar väldigt bra här. De spelar lugnt, kontrollerat, och just det att de förlorade mycket kills. Moon fick jättedålig utdelning på topplanen, men ändå så vann de i farm. Ja. Och där måste ju Secret gå tillbaka någonstans till replayen och se. Titta vad som händer nere samtidigt som de förlorar Axe där. De förlorar faktiskt sin range Axe där nere. Ja, kanske till och med sin Melir Axe. Ja. Än vi håller dem i gamet än så länge. Eller Crit, ska han hitta stunden här? Ah, han ser honom inte. Eller så gör han det. Än vi dör. Aj, aj, aj. Det där är septen på Sand King som kommer in. Ja, lång, lång stund och Åge, de kan... Oj, på dem på Pappi här också, han har köpt ut, så ska vi komma ihåg det, är gjort också. Här har vi två döda och kanske också gamet, de slår på Noten, men Noten har gång sin Blade, men det är inte riktigt det bästa hjälten att slå på. Och det är på Lion också, erfaren, Missy ställer sig mitt i alltihopa och tepar ut och lyckas faktiskt med det, men Åge, de går på tron från oss. Moon bara står i mitten och tåntar dem. Vilket svin. Ja, vilket svin. Nu ska vi se då. Här kommer Wii här, sista chansen att ta fighten. Moon, No-Till är tillbaka, Misery är död, och det är bara Wii som lever. Och det här är en död tron för Secret. Vilket det spel. Det här vilket... som Moon gör dock alltså. Ja, jag tror de har ganska bra koll på varandra, känner varandra okej, okay, men tror du? Ja, jag tror det. Men det är ju bad mannered, kan man ju säga. Ja, lite bad man. Nu ska vi se om vi får kontakt med den här ljuskillen. Vad tror du? Nej, svar nej, tror jag. Han ser ut som att han har... Oj. Oj, oj, oj. Här, nu springer de ut. Har vi clean feed på det här, eller? Jävlar, vi har ljuskow. Myskow. Myskow. Ja, de tar mot publikens jubel. Ja. Och... det är med all rätt naturligtvis. Ja, vi fick ljus. Nej. Ja. Vi får se om vi får ljus också här. Du var mycket mer hos Vivo. Yeah. Nu snurrar det lite grann och... Där ja. Perfekt. Nu har vi börjat förstå. Vi flytta in oss till de här. Nu ska du inte prata med mig med den tonen, tycker jag. Nej. Försök med så här. Flytta in. Flytta in. Ja. Du får mycket mer hos Vivo. Yeah. Jag vet inte var han har hittat de här små ljudsnuttarna ifrån, men...